Är det här alla? Ja. Ja, jag godkänner det. Tar du det vidare? Absolut. Tack. Sara Sommas, vd för kanalen. Vem är det som för befälet? Lisbeth Sten, insatsledare. Vad bra att du är här. Varför tar ni inte ut honom? Tro mig, vi jobbar på det. Men förstår du inte hur det här ser ut? En av våra egna anställda står och viftar med en pistol där inne. För att få ut Rosenberg behöver vi prata med honom. Men jag behöver ditt godkännande som ansvarig utgivare att göra det via kontrollrummet. Jag har redan sagt nej till dina kollegor. Allt som sägs i studion hörs rakt ut i eten. Precis. Ja, det är jävligt tveksamt att låta en polisförhandling med en kidnappare sändas live. Där måste jag ta med mina jurister i så fall. Du kan ta det med alla jurister i hela världen när det här är över. Men nu behöver vi prata med gärningsmannen, ser du. Kan du ringa kontrollrummet? Nu. Hejsan, jag heter Lisbeth Sten och jag är insatsledare. Okej. Kan du se till att jag hörs in till studion? Så, nu gör du det. Hej Peter, jag heter Lisbeth och jag ringer från polisen. Jag vill att du ska veta att vi har hört ditt krav och att vi söker Tormalm just nu. Vad fan på tiden? Är han på väg? Vi jobbar på det allt vi kan, Peter. Under tiden vill jag att du försöker hålla dig lugn och så undrar jag om det är någonting du behöver. Och hitta någon så kommer jag hålla mig hur lugn som helst. Medan vi väntar på Tormalm skulle jag vilja att du släpper ut en del av gisslan. Det finns människor där inne som inte mår bra. Gisslan släpps när gubbjärnan kommer! Jag förstår, Peter, men vet du, jag tror inte att du vill skada någon. Lugn, Peter! Lugn! Sänk vapen! Sluta! Kittra med mig nu! Hallå? Ja, det där gick ju jävligt bra. Ska ni verkligen få hit Tormalm? Nej, men vi måste vinna tid. Vinna tid? Se till att få ut honom istället. Ja, det här kommer att dra ut på tiden. Okej. Okay. Ja, hon vill att vi ska göra bra TV av det här. Lägg upp kontrollen över kamerorna. Vi kan zooma in på kamera 3.